سوپرمن لبی اشی برام ببکن زور جوریه خاله جان آدیو رگی ما با سلدم رو برای کما چی با امریکا مین فیلم بیکس handlar om två bröder som är 7 och 10 år gamla som heter Zana och Dana. Och de bor i Kurdistan i Irak och där de bor i en liten by. Båda pojkarna är som föräldralösa och de är även hemlösa. Så att, och en dag så ser de Superman-filmen på en jätteliten biograf och de tror att Superman finns på riktigt. Och då börjar de planera att träffa Superman för att ta tillbaka Superman till Kurdistan och väcka deras döda föräldrar till liv. Och när man är ensam kvar på jorden då är man verkligen så här Bekas. Man har ingen familjeband eller medlem. Och många kurder blev Bekas under de här krigen. Vad gör du? Jag tror mig att du har en. Vad gör du? Tycker jag att man kan göra skjuta till en väsin. Kära, jag ska inte ha en avbrön. Quero passaporte, mania passaporte. Kaka, passaporte já. Passaporte deve ter aqui pichuga. Rasmi khotunai, khotunai bak tu tamam tira sara. Olha, khoyo bak mania. O cara tá passando khoti la sara. Raga, abre. Det är liksom helt och hållet taget faktiskt från mitt liv hur även om det var hemskheter så är man fortfarande barn. Så är man fortfarande lekfull av sig. Om vi var på en gata med 10-20 soldater och sköt och hit och dit så har du fortfarande liksom ingen kan ta din barndom, det där lekfulla sinnet man har när man är som barn. Och för mig var viktigt att få med det i filmen att liksom barn kommer alltid vara barn. Oavsett var de är någonstans. Och det är viktigt att få vara barn. Ero la tua voce, Roy? No, braga, ma ci vuoi, Marica? Vuoi che era cabrata? No, braga, mi vuoi buo. Vuoi che ne vuoi, Leon, via? Quali è una cautua, due rane, due rane. Quali è una cautua, due rane? Oh! Ah, la signora è giù, quanti noi dai, ma salve, se ne posso dire che va a to? Det var enormt jobb faktiskt. Det var, eftersom i Kurdistan det finns ingen liksom industri för film. Det finns ingen filmbransch. Det var för mig var det liksom gå ut på gatan till alla bazarer, till alla skolor, gå liksom från liksom på fotbolls liksom på fotbollsplan och titta efter pojkar. Jag träffade flera tusen pojkar. För att göra en film som ska hålla internationellt språk, då krävs det duktiga människor framför kameran, inte bara bakom kameran. Så för mig var jätte hårt jobb att hitta just de här två pojkarna. Det var enorm uppmärksamhet med kortfilmen. Från början så bestämde vi ska göra världens bästa kortfilm oavsett vad. Och den ska bli långfilm så fort någon filmbolag ser kortfilmen. Men jag trodde aldrig det skulle gå så pass långt att jag skulle få en Oscar för filmen. Och vilket var helt fantastiskt för att göra en film och kämpa så pass mycket som vi gjorde. Det var en skön bekräftelse på att vi var på rätt väg. Det är det bästa jag har gjort och det är det bästa som har hänt mig. Good morning. Good morning. How are you? Thank you.